Pepp! Så här förbereder du naglarna innan applikation utav CND-källack. Be kunden att tvätta händerna med tvål och vatten och torka dem torrt med en handduk. Du masserar sedan in Cool Blue Hand Cleanser i kundens händer och formar den fria kanten på varje nagel med en 240 grits fil. Börja sedan nagelbandsvården med att försiktigt skjuta en nagelbandspusher längs med nagelbandet i nagelbandsområdet. Använd en kurett för att avlägsna icke-levande vävnad som ligger ovanpå den naturliga nageln. Och behöver du så tar du en nagelbandstång för att försiktigt klippa bort lösa hudflikar. Rengör sedan nagelplattan noggrant och torka ut den tillfälligt med hjälp av Scrub Fresh. Skrubba riktigt noggrant för att se till att hela nageln är ren och tillfälligt uttorkad för applikation av produkt. När du rengör den så se till att den fria kanten även den blir rengjord. För det är viktigt att den blir både fram på och lite grann under. Detta ger en optimal vidhäftning av produkten och förhindrar att den släpper och flagrar av i framkanten.